Lyftningen kommer in. Tveter som nickar. Här kommer skott i bra läge. Titta, så bra löpt av Olsson som blir serverad, som kan avsluta själv. Och det gör han också, men det räddas av Piszczowski. Kommer frisparken, är ganska låg. Den är inte borta ännu, det kan bli skott. Haksabanovic lägger upp bollen, lyfter den. Oj, vilken lyftning sen! Bort mot ribbkrysset och Piszczowski är på den där bollen. Det är en härlig träff han får. Mera HBK här kanske. Ja då. Titta på det här läget. Skott från Assad. Assad kommer, gör Fredrik Olsson också bra första touch. Så avslutet kommer också. Och det är så nära 1-0 för HBK. Piszczowski räddar HIF igen efter skottet från Fredrik Olsson. Man är skärare i Helsingborg, så man ser Haksabanovic i första läget för att ta emot den och vända upp på hela Helsingborg. Göran Larsson lyfter. Och tittar, det blir alldeles fritt här borta! Och Mårtensson! Vilken chans! Göran Larsson får lång väg. Han kan springa sig fri här. Göran Larsson släpper bollen! Radari är fri! Adam Eriksson har skottläge. Testar skott också! Och vilken! Plats i Allsvenskan 2017. Ja, vilken träff han har med vänsterfoten, Adam Eriksson. Och det får han visa upp i säsongens viktigaste match. 1-0 Helsingborg gick till på det här viset. Ja, vilket drömmål från Adam Eriksson. Enkel passning från Jordan Larsson och han bara klipper till och den sitter stenhårt i bortre krysset. Och det är dessutom inte första gången den här säsongen som har gjort sådana drömmar. Förbi två spelare. En av dem kommer nästan tillbaka. Kojic, men han kapar Ralani. Drar på sig en varning. Och frispark i bra läge. Och dessutom färdigspelat för Adnan Kojic. Här då, Rocha släpper! Och det är Fredrik Heltrup Jensen som är sist på den här bollen och som är olycksgubben. Bara dryga 5 minuter från slutet. Nytt hopptens för Halmstad Sportklubb. Ah, fin passning, den är passningen till Rojas. Sen så inspelet. Men den ska ju Heltrup inte lägga in i eget mål. En väldigt fin passning här från Andreas Bengtsson till Rojas. Ah, det är mycket olyckligt såklart för Fredrik Heltrup.